Så här är Chloe när hon är nybadad. Hon är så himla glad. Hon luktar mango. Hon luktar hund och mango. Hund och mango. Ja, det är det hon luktar. Okej, så ja, detta är hon. Ja, får bli ungefär. Kan du hämta mig en till handduk? Hon är väldigt glad. Ja, först. Så här ser hon ut, kan ni se henne? Så här är Chloe. Hon börjar bli lite glad. Alltså över mitt knä. Där är Chloe. Hon är blöt. Hon är söt ändå. Ja, här sitter hon. Ja, fast ja, när ni sett, jag blev blöt också för jag vet inte varför hur man använder hennes dusch. Okej, fast jag måste ha upp den. Hej då! Peace! Chloe kan inte göra sin grej. Så banan. Please! Peace!